So hello everybody, welcome to another Kerbal video. Now, today's video is going to be in Swedish because I'm going to show Swedish people how to get data from the governmental agencies' open data sources. And I did that in a Hack for Sweden. It was an event 2 weeks ago and I thought it was quite cool. So I really want to show how to get this data into Power BI and it just makes sense to do it in Swedish. So everything is in Swedish, and it wouldn't help anybody else. So, sorry about that. I'll see you again on Wednesdays for those of you that do not speak Swedish. And yeah. Bye. And those of you that speak Swedish, hang on with me because I'm going to show you how to get data from SCB. Okay, nu börjar vi på svenska. Jag var på en event som heter Hack for Sweden där en del myndigheterna var där och visade vilka öppna källor de hade. Och tanken var att man skulle utveckla någon slags tjänst så att man kunde sälja eller använda eller någonting. Jag tyckte det var faktiskt väldigt coolt. Och ni säkert känner till SCB. Det är statistikmyndigheten. Så det är ju ett myndighet som samlar i princip allt möjligt data kring Sverige. Så om man går till scb.se och sen scrollar ner till statistikdatabasen. Här finns ju allt möjligt. Och de var ju faktiskt där på den där event och jag pratade med dem för jag tyckte det var så himla svårt att få data härifrån. Det blir så krångligt. Man måste nog vara lite utvecklare för att kunna göra någonting. Vilket är ju lite synd. Men deras svar det var ju att det är ju inte så lätt att göra kopplingar mot alla möjliga, typ Excel, R, Python, Power BI. Det finns Qlik, Tableau, så de säger tyvärr, vi kan ju inte göra det, men vi kan jättegärna visa hur man gör det på ett enkelt sätt. Och det är det jag ska visa här. Så, vi ska se, statistikdatabasen, vi ska ju få befolkningsstatistik. Och sen vi kan ta typ hur många bor i Sverige. Och sen ser man här folk, män, region, civilstående, ålder och kön. Vi kan ta den till exempel. Och sen här väljer du vilka fält du vill ha i din dataset. Så man kan välja folkmängd, här kan vi välja per län. Och så man väljer alla. Ingen civilstående bryr vi oss inte om, ingen ålder, ingen kön, men vi vill ha alla år. Klickar du på Fortsätt, då kommer den att visa en tabell med datat. Och det är i princip den här tabellen vi vill hämta. Så det finns två sätt att göra det. Jag kommer att visa båda två. En är ju komplicerad och den andra är väldigt enkel. Jag kommer att börja med den enkla varianten. Och det var det här han visade, vilket jag tyckte var väldigt coolt. Så när man har valt vilka fält man vill ha, det enda som man behöver göra det är att gå in här och spara sökningen. Så man går hit och sen komma avgränsa tycker jag funkar bättre med rubrik. Och sen man klickar på slutför och sen får man en länk. Och nu ska du se magiken, alltså det funkar ju så himla bra. Det är möjligt att öppna Power BI och vi kommer att använda Web Connector. Så stänger av här, get data. Hallå. Den tänker fortfarande. Men vi ska kopiera länken i alla fall. När Power BI tänker, gå till get data, web. Nu ska vi kopiera den där länken. Och sen man går till edit. Det blir komma separerat, det är typ CSV-format så du har ju alla möjliga varianter av saker du kan göra. Här ska vi ta bort första rad. Och sen vi ska use forest roses header så ta första raderna som rubrik. Och sen vi behöver bara unpivota det här och sen är vi faktiskt klara. Vi ska se, unpivot other columns. Och då har vi här region, här har vi år och här har vi befolkning. Klart!
Hur enkelt är inte det här? Alltså, den andra sätt, om man kommer in här och så man säger okej, okay, nu skulle vi använda deras API. Vilket det går att göra, men då måste du först av allt, du måste ju klicka, alltså kopiera den här. Du går in här igen, vänta, det var inte där, det var här. Vi går in här och sen new source web. Vi gör exakt samma som vi gjorde förra gången. Klistra in. Och nu, vad det här gör, det är ju går och hämtar vilka metadata det finns i tabellerna. Alltså det hämtar ju inte tabellerna i sig, vilket det blir ju superkrångligt. Så då måste man gå här, advanced editor. Och då ska vi gå tillbaka till statistikdatabasen och kopiera det här. För det här är ju typ, ja, vad är det för fält och vad är det för data? Och du typ tolkar JSON-formatet. Så Ctrl-A, Ctrl-C och sen ska jag öppna Notepad. Klistra in det. Och sen du ska gå till Replace. Och man ska ersätta de här fnuttarna med dubbel sådana. Eller hur? Alltså det är helt galet. Så man kopierar det här. Och sen går man in där. Inte där, vi går ju här. Och nu ska man göra lite sådär black magic, vilket... Okej, så det är table. Och sen ska man göra sådär, och sen ska man göra sådär. Och där skriver man själva JSON-grejerna som vi kopierade. Klistrade in. Och sen formatet här. Låt oss säga vi vill ha det på CSV-format, så vi tar CSV. Och sen om du tar CSV, då måste du självklart ändra här också. Och det ska vara CSV, det som Power BI ska läsa. Och sen du måste ju berätta för Power BI att hej, du måste ju gå och hämta från den där lilla koden som vi har kristat in innan länken. Och sen här ska man gå in och skriva content och sen text. To binary, I think it's called. Det heter det. Och sen ska vi skriva table. Så det är ju det som vi gav först. Låt mig. Den där. Som man säger, här finns ju grejerna. Går ju faktiskt att hämta dem. Och här ska man ha en komma. Och sen don. Och då hämtar ju tabellen också. Men det blir så himla krångligt att göra det på det sättet. Så jag rekommenderar att ni använder första varianten. Att ni sparar som tabell, ni får en länk och sen ni kan använda det där hur ofta du vill. Sen det finns ju inga parametrar här så ni kan inte säga nu vill jag få 2019 om det skulle finnas. Jag vet inte om just den där länken kommer att hämta 2019. Jag misstänker att det kommer inte göra. Du måste göra en ny länk. Men det är i alla fall inte så krångligt. Som den här lösningen i alla fall. Det går ju inte så lång tid att innan, ja, du kan hämta det. Och du kan faktiskt göra en notis här. Vilket jag rekommenderar verkligen att göra. I fallet att du vet, nu behöver vi ju ändra någonting eller lägga till någonting. Då kan ni gå in här. Och kopiera. Kanske inte ens den där. Ni kan kopiera den här. In där och säga. Källan kommer från SCB och sen länken. Så ni kan faktiskt gå till den här länken och välja något annat eller välja till eller välja bort. Och då finns ju den där tillsammans med query. Och då har ni helt, alltså, tillgång till hur mycket data som helst. Det är ju befolkningen och det är ju statistik kring arbetet. Man kan säga faktiskt i grupper. Jag tror att det är på engelska. Find statistics. Och här ser du population, marknaden, hur, alltså household och equality, allt möjligt. Så beror på vad din business gör. Det finns faktiskt väldigt mycket här som du kan säkert ta nytta av. Men jag vill inte göra video längre. Jag hoppas att det här var användbar. Det finns ju en hemsida till som heter
opnadata.se. Och här listas ju alla myndigheterna som har någon slags API. Och det är ju faktiskt hyfsat bra. Tyvärr, olika API:er kräver olika lösningar. Men säg till i kommentarsfältet ifall att ni skulle vilja att jag testar någon annan API som vi gör det helt enkelt. Men ja, okej, okay, det var allt. Hoppas att det här är användbart. Lycka till med data och jag ser er igen på onsdag där jag kommer att visa vilken lösning vi hade för Hack for Sweden. Ifall ni är intresserad så ni kommer att se vad vi utvecklade. Det var ganska coolt faktiskt. Hej då!